Ja, Oskar, att du fick hoppa in och hålla nollan. Du bestämde du redan innan paus att Dembo var så pass ont så du var tvungen att byta? Nej, det visste vi inte. Utan han gick in och så kände efter och sen antar att det stenade till när han satt ett tag. Så att jag var förberedd men hade inte fått beskedet ännu. Du har nyss kommit tillbaka och bara en U21 match i benen sedan i måndags. Hur pass fräsch kände du dig? Ja, förvånansvärt bra faktiskt. Det var skönt med den matchen i förrgår. Och känna att man hade positionsspelet fortfarande stämde. Så. Annars är det väl det som är det svårare att ha varit borta så länge. Men ganska otacksamt läge att komma in i? Nej, det är kul. Första gången jag kommer in när vi leder, så det är kul. Tommy Vaiho, hur nöjd tror han är som sitter hemma nu och skulle ha fått göra ett inhopp? Ja, det är synd. Det är synd om han. Jag vet inte vad han tänker. Hur viktigt är de första ingripandena i matchen sen när man kommer in? För det är ju inte riktigt samma sak som att starta matchen. Nej, det är klart att leder man med ett mål så är varje ingripande viktigt. Men det är klart, första är viktigt för att känna att man kommer in hit och får lite självförtroende. Och Gävle skapade ett par riktigt farliga chanser också, men du stod helt rätt placerad. Ja, det är nick. Det var väl inget jätteläge, men jag får på en bra nick. Men jag står rätt så jag får den i magen.